välkomna till ännu ett avsnitt av Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och äntligen så har jag hittat den här bilen. Men vad heter du som ägare till det? Ja, Bertil Johansson. Ja. Malmbäck. Och vad är det för bil jag pratar om som jag äntligen hittat? En BMW 502, 55 års modell. Ja, alltså en underbar årsmodellsårgång måste jag ju säga. Eftersom jag är 55 år, då vet ni ju det i alla fall. Men det här, det är ju en helt grandios bil är det ju alltså. Jag menar, det var så länge sedan jag såg en sån här så jag vet inte hur länge sedan det är alltså. Det är alltså, jag kommer ihåg det var någon som hade de här. Men du, varför har du en sån här då? Ja, jag köpte den när jag var 19 år. Jaha. Det var en i Nässjö som höll på med sån här bilar. 19 år? Ja, och då? Och han höll på med bilar och... Han hade sån här och köpte in och renoverade och skaffade delar och samtidigt som jag. Var det en sån här bilförsäljare med plastikpadding i högsta hugga? Ja, eller? Det är han. Han hade bilservice med, fast har den detta som hobby. Ja, så den här bilen, jag menar... Hur såg den ut då när du köpte den? Ja, han var rätt rastig och skärmarna var dåliga. Ja. Jag körde den hem på grönplåt, det fanns på den tiden. Ja, just det. De finns väl så den var ju... Ja. Mm. Men han har nog aldrig inte varit besiktad då, så det var ju rätt mycket jobb. Ja, så det och inredningen är ju omgjord. Och... Ja. Så det var då på 70-talet och då hade han gått då lite grann runt här omkring i trakten, eller? Jag vet att det var hans... Han sa att köpte den så hade de drivit hästtransportkärror med. Jaha. Så det var ögla på den där bak. Jaha. Det var ingen kul. Ögla. Bakom bromsat släp. Jaha, okej. Okay. Ja, det... Och 1900 kilo fick de dra då efter det. Jaha. Men den tog ju den så att det är ett kul. Jo. Nej, för det är ju något speciellt. För det är ju inte bara, det är inte en sexa i den här vad jag förstått då. Nej, det är en aluminium V8. Ja, och det är ju det som är lite speciellt egentligen med den här bilen. Så det är. Men liksom de här formerna, som det är ju lite, det är lite fortfarande lite 30-tal över formerna. Ja, den är både gammal och ny. Ja, den är. Jag menar, jag har ju sett här grejer som jag är totalt imponerad av som jag inte visste om fanns egentligen när jag såg de här bilarna i början. Det är ju jätte... Ja, det är verkligen. Liksom utanpå liggen och sådär. Och det är kalinjer det alltså. Men sen är jag ju lite chockad över det här. Men det är tanklocket. Ja, jag är lite chockad över det. Liksom för den sitter ju i bagageluckan. Ja, just det. Så ja, alltså det är en sån konstruktion så det är helt sanslöst. Men egentligen, om man öppnar bagageluckan, är den fortfarande kvar där då eller? Ja, det hänger ju med upp där. Ja, men ja, sen har du ju här märker 3,2 liter. Så. Ja, just det. Ja, men så om du öppnar bagagen då, ska vi se... Hur stor den är då egentligen? Ja, den är in. Han är hög i alla fall. Ja, det är låg, modern. Låg. Ja, det är han då. Ja, det är han då. Ja, han är hög. Ja, det är ju inte långt in man kommer med grejerna. Nej, det är ju... Kommer in med en AGA-TV kanske möjligt. Kanske. Men allt upp på den här klädseln sånt här, är det sånt som du har skaffat efter? Ja, jag hade ju en reservdelsbil jag plockade av mig. Det har du också. Det är likadan då, som var ändå rastiga, fast en del grejer var ju bättre på den. Jo, men det brukar vara så. Mm. Det är bra att ha lite reservbilar, så du hade det också. Vad gjorde du av den då? Den skjortade sig. Okay. Han var för dålig. Han var för dålig. Här ser man ju förresten då, det här med tankdelen då. Ja, just det. Den går in där väl då. Ja, jävla fränt alltså. Himla fränt alltså. Ja, men då blir man ju lite intresserad av hur inredningen är egentligen på den här bilen. Ja. Är det originalgummi sånt där? Ja, det är nog faktiskt original. Jag har inte bytt det i alla fall. Nej. Men för det känns så lite småtransigt. Du vet, han var ju bara 20 år när jag köpte bilen. Ja. Sen var ju det också. Ja, men den här har ju haft den. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Oj, Jesus, det var så man fällde ner då. Mm. Och vi tittar på bagage, men nu är det ju inredningen här då som är intressant. Och sen har du så här fett, alltså det är ju en dubbeldörr på det sättet. Ja, just det. Helt otroligt. Ja, att man bara kunde få igenom det. Men det är ju lättare att glida in, är det ju. Ja, det är det. Alltid på det sättet. Mm. Det är mycket lättare. Men sen har du det läder här då. Det är äkta getskinn. Getskinn? Jag köpte 32 getskinn. Har du köpt det? Ja, och sen sydde jag om det i en kille i Nässjö. Jaha.
Så sydde de det efter originalsumman. För det var ju tyg från början. Det var det, ja. Ja, okej. Men det var ju han, Nässjökillen där som gjorde det och då gjorde jag det med. Ja, ja. Så det... det fanns ju maskin med nya, men... Det var ju otroligt snyggt. Och nu har det ju gått några år, så nu har det ju fått, som det heter, nya ordet patina. Ja, just det. Fan. Jaha, där ser man. Sen var det en, det var inte inredning, men det är i princip under bilen. Så var det så att vi brukar prata om det här med fjädring och sånt här. Men du säger att det är alltså torsionsfjädring. Ja, det är det. Det men hur, jag menar, jag vet ju bara om den på Volkswagen. Och sitter du ju så. Ja, men här sitter det längs med. Sitter längs med, så det är en på varje sida då? Ja, en till varje hjul. En till varje hjul till och med? Ja, det är förstås. Jaha, ja, det är ju BMW. Ja. Så där sitter en här. Jaha. Tillbaka och sen fram. Jaha. Men är det sån här hacka eller så? Nej, det går att justera med skruv där. Så det är finjustering? Det går att finjustera. Det är alltså det är tysk ingenjörskonst när de får sätta till. Ja, det är ju så helt... det går rätt mjukt och fint. Det gör det, ja. Jaha. Och sen när de kommer glida in här så finns det ju ett märke där. Är det därför den får kallas barockängel då, eller? Ja, det är kanske det. Jag brukar se det nu. Men det är ju sådana uttryck som jag har hört talas om då. Barockängel. Sen är det ju hängande pedaler. Det är ju rätt modernt. Ja, det är det du. 55. Ja. Herregud. Ja. Ajo. Men det är ju som du säger, det är en blandning mellan gammalt och så nytt då. Men sen har du ju då det här snygga med de här Sen är det ju friskluftsuttag. De små grillarna där går ju... De längst fram? Ja, det går ju friskluft i kupén. Kan öppna i lucka vår sida här. Åh, fasen. Jaha, det var det är aircondition då alltså. Fast det blir ju friskluft. Compressed air. Ja. Ju fortare man kör så... Jaha, så det är den där vi då alltså. Ja, just det. Där gick de små gallerna fram. Ja. Och sen har du... det är en blå punkt där. Ja, det är det. Det är det. Sen är det varningslampa till tjocken under radion där. Jaså, den? Det är varningslampa till tjocken. Jaha. Ja. Ja, den hade jag nog inte sett om du inte har sagt. Men det syns inte. Det är inte utmärkt vad det är till knapparna då. Nej, det är något, det behövs inte. Det får man ju veta. Ja, det är ju lättare att då vet sälja utomlands kanske. Sen, för det står ju, sen står det ju fan och licht och bensin och ladd- och laddningslampa då. Ja, sen har du här då så har du... oljetryck och du har vattentemperaturen. Och sen har du ju en massa knappar här som jag som sagt inte vet vad det är. Men det är väl någon lampa där också. Ja, det är ju vindtak och lys. Ja, det är det. Ja, just det. Sånt måste man ju ha. Och sen har de ju satt klockan på rätt ställe. Ja. Det är ingenjörskonst det. Det tycker jag om det. Det är ju avbländningsspegeln för att jag har satt på en extra stol. Annars är det avbländning på den. Knappen under där. Alltså du menar den? Ja. Jaså? Fast nu har jag ju stött på en större där. Så de ser bättre. Annars är det ju avblandningsbil. Ja. Jo, han såg lite fjött ut den där gamla där. Ja, tyckte han var lite väl stoppen. Backspeglen. Herregud. Och sen är det då, det är alltså rattväxel då. Och då är det tre växlar fram. Nej, det är fyra. Fyra till och med? Helt synkus. Så det blir ju att backen hamnar på något konstigt ställe. Ja, det blir ju som en vanlig, fast det sitter ju... Ja, det brukar... Ja. Ja, där ser man. Ja, han är ju... Är det originalmätaren? Nej, jag har nog bytt den. Ja, för då har han inte gått långt i så fall. Nej. Eller han slått över antal gånger. Ja, han har nog slått över. Ja, jo, det är väl inte så konstigt. Man vet inte hur mycket han har gått. Nej. För första registreringen är 64. Jag vet inte om han importerar. Jaha. Så jag har inte forskat mer i det. Jag kan inte längre bak. Nej. Ja. Ja, det var lite intressant. Men här var det ju lite brunt, var det ju? Ja, det är det. Ja, okej. Ja, där ser man. Ja, ingenting för andra. Sen inte jag. Ja. Det är sjukt alltså. Men är det, ja, det är det då. Ja, fantastiskt. Ja, men då undrar man ju hur havet öppnade motorhuven. Den har vi där. Är det den vita där vi då? Oj! Han rörde sig. Ja, fjärrade upp den. Okej, då så. Då får vi gå och titta på motorn då. Ja. Ja, motorhuven. Den är ju bra, är den ju. Ja, du menar att när du öppnade den här lilla luckan, var det här då? Ja, det är de friskluftsintagen. Det var det, ja. Direkt kupin. Ja. Men herregud, jag menar, det tänkte jag inte på förut, men det sitter ju två här, vet.
Är det vasselljus? Fast det fanns ju inte på den tiden. Det är jag använder dem som vasselljus nu. Ja, men var det extra ljus på den tiden? Ja, det var det. Det lyser ju inte så långt. Det lyser ju bredare. Ja, ja. Så öppnar vi då och ser vad som händer här. Fantastiska motor. 1, 2, 3, 4. Den stämmer på den sidan i alla fall. Ja. Så du inte har lurat mig här vid. Nej, det är 4 där. Ja, det är där. Det är en fantastisk stereo. Herregud. Mm. Det måste ha varit en av deras... Alltså för kriget fanns det kanske någon BMW med V8 eller? Ja, och detta är den första V8 det är den. 55. Det är den? Det gjorde du. Ja. Alltså det är ju... Det är en makalös vacker. Det är rätt tungt. Det är rätt så väl inpassat. Ja, ja. Så farligt trångt är det inte. Men visst är nu inpassad den här. Ja. Jag ser att grenrören går lite olika. Gör de också för styrning och sånt där då. Ja. Och sen, jag ser, det är någonting här i rött. Vad är det för någonting? Det är centralsmörjningen till, det är det. Okay. Till hjälpsnäckan och spindlarna. Och där går det ju snäckan. Ja, ja. Vakt in då. Ja. Ska man inte tafsa på mässingen? Ja, nu det såg de i förra tiden. Men är det mässing? Jo, det är mässing. Det fast är det har ju varit svart. Men det var för det var lite kul grej. Jo, man får inte tafsa på sånt. Det blir fingeravtryck. Men du också, du har förbättrat lite kylningen ser jag då. Det är man står i kö och så. Ja. Då kan det behövas. Det blir ju väldigt mycket det på en veteranbilsträff. Och sen är det svart med då. Ja, sen är det svart också då. Ja. Så den blir ju lite varmt. Ja. Det var en rackans fördel. Kan ju bli ånglås i bensinen och sådär. Ja. Ja, det... det är när jag står still. Men kör händer det ju inget. Nej. Men vad är det för gas här egentligen på den här? Det är väl Zenit. Det är det, ja. Ja. Han är ju så fint jump under den här grejen så det är ju sanslöst alltså. Ja. Men är det sån oljebad? Eller vad är det för rening egentligen? Det är sitt ett filter under där som är oljeindrängt. Men sen är det en liten konstig lucka då. Ja, det är en verktygslåda. Är det verktygslåda? Oj. Och det är haset. Vilka fina. Ja, det är det. Han har inte behövt använda dem så mycket. Nej, jag menar, det är ju den sämsta verktyg som finns i hela världen. Det är ju det som har förstört så många bilar. Så. Men det var ju, den var väldigt... Och även blådmått är ju med här. Herregud. Om du vill kolla lite. Herregud. Ja, ja. Fan, man blir stor och måste ändra tändstiften och allting. Och bryta spetsen och allting. Oj, oj, oj. Rackans. Och sen har du ju då, jag vet inte om, det är ju den här. Det är deras vindrutespolning. Ja, det är vindrutespolning. Ja. Och glas och sådana här fina grejer som det var på den tiden. Mm. Det är ju inte ofta man använder, men det ser ju finnas. Nej, nej. Det ser ju finnas där ändå. Ja. Men, är det två kretsar eller? Nej. Det är frikopplingen där. Jaha. Hydraulisk frikoppling. Jaha, okej. Okay. Ja, för det är ju väldigt ovanligt med två kretsar vid den här tidpunkten. Ja. Har det ju varit. Nej, men det är hydraulisk frikoppling. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, det är ju... Nu för tiden kopplar de ihop bromsan och frikopplingen och alltihop. Ja. Och plötsligt så har man lågt med olja i det. Då fattar man inte. Och då lyser bromslampa. Nej, det kan hända. Ja. Herregud. Sen är det ju inte... Belysning till motorn. Ja, det var det där uppe, ja. Finns det med? Men du det här, har du haft ur motorn? Ja, det har jag haft många gånger. Du? Många gånger? Ja. Alltså du kan det här då alltså? Och plocka ur den? Ja, det är rätt trångt. Ja, jo, jag förstår det eftersom du sa det. Det var trångt. Du har haft knogarna lite. Slått i dem då. Ja. Mm. Ja, det är fantastiskt. Men nu så här. Den här, det var ju, vad var det nu? Det var en 3,2. 2. Ja, men... Den här motorn, det är en 3,2 motor då. Ja, just det. Ja. Men var det verkligen från början? Nu heder och samvete, var det verkligen 3,2 den här från början? Nej, det var en 2,6. Ja, det var det. Ja. För den här är ju väldigt sällsynt med den här. Men det ser likadana ut. Ja, det gör det. Och sen är det annan utväxling med på 3,2. Ja. Så jag bytte ju den med då. Ja. Så du har bytt hela drivlinan på det så. Ja. Men hur fick du tag på en sån motor då? Nej, det hade han ju, Ingmar Nilsson. Han hade allt där. Ja, han hade allt. Det var tur. Men den här, vad är den för liten? Är det oljefiltret. Oljefiltret? Det sitter ju modernt placerat. Lätt, ja, det gjorde du. Lättservat. Ja, det gjorde det faktiskt. Det var så lätt placerat så jag trodde inte det var oljefiltret. Det är ju en insatsfilter där. Ja. Tjena. Ja, men nu blir man ju lite grann intresserad av hur den här motorn och det här typ har fungerat tillsammans, det här nya paketet. Då. Trodde man skulle kunna få provköra den här eller?
Ja. En liten kort bit bara. Vi får hålla prova med dig. Ja, men då kan vi ju inte stå här utan då får du fälla ner motorhuven egentligen då. Det får vi göra då. Ja. Så vi startar. Ja, nej. Så. Så, och så får du för första gången sätta dig på passagerarsidan. Ja. Det är därför jag är så van att sitta på min bil vet du, på ja, just det. Passagerarsidan. Ja, ja. Du sa en gång, nu kör du för köra en ridebil eller? Ja, nu ska vi köra en riktig bil. Är det BMW menar du då? Ja. Ja, nu ska vi se här då. Ja, det går igång ordentligt. Och sen, vad var det nu växlarna var? Den var? Det var ettan uppåt. Ja, just det. Så, och sen tvåan. Mm. Sen trean där så, mm. Och så fyran så. Mm. Och sen om jag vill koppla i backen så är det någonting så inåt och så. Ja, det är det. Så då, ska den ligga i då. Ska vi se om vi kommer ihåg det här? Ja. Jag har varit en dålig, du har varit en bra läromästare, men jag har varit en dålig elev har jag varit. Så, inga bilar bakom. Nej. Man ser ju fruktansvärt bra den här bilen. Då. Ja, det. Mycket bättre än på nyare bilar. Ja, det är stora glasytor. Ja, verkligen var det. Verkligen var det. Det blir jag förvånad över då. Ska vi se. Den är väl svängad, den kunde jag väl tagit där med. Liksom. Ja. Ja. Underbar bil det här alltså. Nu ja. Du kör alltså i med trean och så inte jäkta bilen. Nej, ja. Nej, det är ju bra. Ja. Ja, nej det är ju det är så när man kan få moderna bilar. Men den här du sa du hade jobbat lite med den här bilen då när du köpte den 75 var det. Och när du blev rätt snabbt klar. Ja, han läkades 78. 78 och ja. Sen, ja. Och då var det alltså 75, då var du 19, säger ja, du. Ja, just det. Men sen var jag sjuk. Ja. Sen var jag sjuk 79, så jag blev inte färdig då. Nej. Men 80 blev jag färdig. Jaha. Så, men det är ju... Det är egentligen är det inte med 4 år. Nej, det är det ju inte. Nej. Jag menar, en del de har ju det som att de kör... fyraårscykler så renoverar de bilar då liksom. Ja, pappa fick jag bilen ute i en vinter för jag tog garage. Ja, jo men det... ja, det var väl det vanliga. Ja. Men du gjorde det alltså hemma då alltihopa? Ja, det. Det mesta. Men sen har du ju hjälp åt den snubbe som du sa. Vad var han hette nu? Ingmar Nilsson, ja. Var han mycket äldre än dig eller? Ja, han var 10 år äldre. 10 år äldre? Så han hade mer kunskap om ja, så ja, det. Han köpte in bilar och sålde delar och skaffade allt sånt. Ja, och det var oldtimers, det var så veteranbilar då egentligen som han... Jo, det var väl bara den bilen, sådana bilar han sysslade med. Ja, men det fanns väl inte, mina gamla bilar då. Ja. Ja. Sådana här bilar var inte så ofta egentligen va? Nej, men han hade ju många. Det hade han. Mm. Han måste ju ha haft halva Sveriges... Ja, han köpte upp alla här kring. Ja, fanns det många menar du på 70-talet? Många. 10-tal. Ja. Ja. Ja, det är ju... Men liksom... Ja, för man tänker att nu för tiden så är det så jäkla svårt att få tag på några delar, är det ju? Jo, det är det ju. Det... Ja, men det var inte då på den tiden, sa du? Nej, han skaffade det mesta. Ja. Så det... Nya kapslar köpte vi till ändå, det fanns att köpa. Vad som är någon av kapslar? Ja. Jaha. 80 kronor styck. Ja, det var ju dyrt då, det kan jag säga. Det var ju omvärda summa var det ju egentligen då. Det är ju mot dagens värde så har du ju ingenting egentligen då. Nej. Men alla de här listor och sånt var det ju den här skåpbilen du hade då? Ja, jag kramade ju om det bästa. Ja.
och så du tog från den bilen som var bäst då egentligen. Ja, just det. Men du gjorde ju det extra, för att vara första bilen, det är jag lite förvånad över. Ja, lackeringen hjälpte det ju mig, för att jag slipade ju, men han lackade ju åt mig. Gjorde du mycket tennarbete då eller? Nej, det var väl mest spackel då. Det var det? Ja, men det har ju hållit sig bra i så fall. Det har hållit sig bra. Ja, men för det är ju någonting som man ser på bilar, liksom de sväljer upp och så spricker det och sånt här. Men det har du inte gjort på det. Nej. Det är ju under alla dess år. Värmgarage året sen. Jo, det gör ju då. Ja, det är någon traktor här nu. Nej. Ja då, vi kan inte köra fort alla år traktor så. Ja, men det går ju bra. Svängradion, ja, du menar växlingen. Ja, du startade på tvåan nu, men det går ju lite bra. Ja, men ettan ligger där för mig, hör du. Men det går ju lika bra. Ja, fasen, det tänkte jag inte på. Ja, jag trodde jag hade lagt i ettan så fint, så, men det var tvåan nu. Ja, ja, där ser man. Det går ju bra det med. Ja, nej, så du har inte... Du gjorde allt, du kör till och med på de här fyran då, det är ju nedförsbacken. Ja, ja. Alltså, vet du, nu är vi ju jävla här med. Jag har missat en växel så det är bara trean för mig det här. Ja, just det. Ja. Det är bra. Ja. Nej, så du gjorde allt ihop det själv på den här. Ja, förutom då lackningen som du säger. Ja, det förstår jag ju också, för det är ju inte... Det var ju rätt mycket svetsarbete under. Det var det, ja. Ja, det var det. Och plåten, det knackade till dig själv, eller? Ja, det gjorde vi. Det var inte så att man gick och köpa ekonomiplåtar? Nej. Det fick vi göra själv. Och det var ju mest framskärmarna. Ja. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Så resten av kasen, det var bra då menar jag? Ja, det var, dörrar var bra. Det var under, det var mycket rost. Ja, ja. Ja, det är ju konstigt egentligen det. Ja, klart det kanske inte var så mycket salt upp på dörrarna som det. Men vet du, han var ju bara 20 år. Han var ju rätt dåligt egentligen. Ja, men herregud. Han var stora 50-talsbilar. Ja. 60-talet var ju döda. Mm. Gammal renovering är det då som har hållit så bra alltså? Ja, det är ju. Så då har all heder för mig, så jag säger. Det är ju lite förvånande då tycker jag liksom att du inte har fortsatt att renovera mer bilar. Det är ju synd egentligen. För omvärlden. Ja. Men har du renoverat något annat? Det är ju egentligen då därför. Det där... Nej, det var ju en motorcykel jag gjorde i ordning med. Ja, ja. Var det för att du hade slott pappas karat och ja, han hämnade så du får aldrig mer göra då. Nej. Ja. Men sen byggdes det ju till ett karat då så jag fick plats. Jaha. Ja, just det. Men nu egentligen så... Vad är det för motorcyklar du har renoverat då? Det är den NV. Det är den NV 150 kubik. Med sax motor. Fick du ta på den här runt omkring eller? Ja, det var jag egentligen. Det är en lokal där. För den här historien på den här bilen, vet du någonting på ägaren? Nej, jag vet ju inte det. Jag hade dragit hästtransport med när jag fått reda på det. Men du har inte sökt upp den där med den gamla regnumret eller någonting? Nej. Den var ju 64, är ju första registreringen står det. Ja, just det. Han så. Kan vara importerad. Ja, just det. Så att du kan ha haft en... Det kan ju varit i Tyskland, kan han ju varit då menar. Det kan han ju varit. Ja. Okej, ja. Ja, så är det. Nu är den här dagen nästan över då. Nu gör jag en Stockholmsparkering här, gör jag. Mitt i Malmbäck, kör in på fel sida. Det var ju vänstra trafiken när jag kom in i Sverige. Ja, det var det. Så det är det. Jag kör ju på rätt sida. Ja, ja. Så då. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Tack.